Liberalerna vill införa euro i Sverige, men ligger för närvarande lågt i frågan, säger partiets ekonomisk-politiska talesperson Carl B. Hamilton till TT. Han tror däremot att Sverige har bytt valuta om 10-20 år. Han hoppas att euron går att införa utan att först ha en folkomröstning. Det var en avskräckande upplevelse, folkomröstningen om euron. Den var alldeles för komplicerad och svår för att ha som folkomröstningsfråga. Intresset är dock svalt från övriga partier. Varken regeringen eller S vill kommentera, medan SD hoppas att euron aldrig införs.